Upper standing. Nelly, börja du. Sätt press på dig. Kom igen. Börja du. Daja, börja du. Kom igen. Daja, styr! Mycket bra. Kom igen, Nelly. Börja du. Lyft upp benet du först. Tveka inte, kom igen. Daja. Upp med den igen. Allt! Var inte passiv nu, kom igen! Yes. Du först! Kom igen! Ah, ja! Hört! Nelly, börja du först! Upp med benet! Där, upp! Upp med ställning! Där ja, snyggt! Håll dig där upp! Hela Lisa! Där ja, snyggt! Sätt dig ner där, sa jag! Andra benet direkt! Vi fick en extra match. Jobba med två sparkar! Nej! Så snyggt! Bort! Kapta! Stopp! Där ja! Så snyggt här, Nelly! Samma sak igen! Håll bra gott! Du först! Här ja! En till! Kom igen! Ja, Nelly, kom igen! Samma sak igen! Du först! Nelly, du först sa jag! Håll upp i ställning! Nej, hoppa upp! Där ja, nu! Pressa ut henne, kom igen! Där ja, kom igen! Aja! Snyggt! Såja! Upp igen! Nej! Direkt! Aja! Snyggt! Yeah! Bra Lisa! Håll balansen! Slappna av! Vi har en rumpa kvar så! Bra! Du börjar! Du börjar. Ja. Yes, två ben har du. En minut, Alicia. Sätt lite press. Yes! Håll dig där! Kom!
tar nu.